Dela dokument. Så här gör du när du vill ladda upp och dela dokument. Om du exempelvis har fått frågan i chatten om det finns rider och stageplot för gruppen, kan du svara här och skriva: "Ja, jag lägger upp det nu." Titta under artister. Du går till artister i menyn. Här kan du välja att lägga in anteckningar och ladda upp dokument. Till exempel skriver du in rider och stageplot. Väljer enkelt den tillhörande filen. Laddar upp den och klickar på spara. Vill du också lägga till presskit, leta bara fram dokumentet och klicka på spara. För att bocka av aktiviteten i fråga går du bara in på checklistan och gör det. När materialet är upplagt informerar du dina medarrangörer om detta via chatten.